Idag jobbar vi med dagsljus mer medvetet. Och det blir en lite annan mer känsla, kanske säger jag, för det vet jag inte, men det kanske blir mer naturligt och någon känsla av på riktigt. Och nu är det mer närbilder. Väldigt nära bilder. Ja. Det är tack. Ja, ni var lite inne på att vi skulle göra en variant av den här. Och det tycker jag vi provar. Mm. Liksom att vi har den bilden också. Och sen när vi pratade lite mer så blev ni lite intresserade av det här också. Ja, det nära kanske också. Man kan säga. Ja. Jag skulle vilja skapa en lite ny bild av honom där vi kommer väldigt nära. För nu är han en mogen man och han är vacker och fin och cool. Men det viktigaste tycker jag så här, det är vad man vill förmedla för attityd i det här. Om det är det lite kaxiga, lekfulla, sexiga, glada. Det känns lite som att det nästan är på morgonen på vägen hem från en spelning eller liksom, ja. Det här kan ju bli lite mer sexigt på det mer liksom, lite mer nedtonade viset. Tänker liksom bara vad man vill åt. För det, Capri blir ju inte samma här. Vi är här för att ta omslag och affisch, bild på Thomas Ledin. Vi har ju byggt som en liten svart låda här och vi jobbar mycket med dagsljuset idag för att det inte ska kännas så showigt och flashigt som det har känts tidigare, utan det ska kännas enkelt, cleant och mer äkta. Ska vi välja något klädesplagg? Ja, precis. Frågan är vilken yta, ska vi ta den utan krage? Jag tycker ändå att det slänger när jag känner kragen. Den där som kraglösa vita? Exakt. Vi kan börja där. Vi tar lite olika. Ja. Blir det bra så där? Kan det vara något? Det är ju spännande det här när man ska ta fram hur vi ska liksom få de rätta grejerna, rätta bilden och rätta namnet. Och då är vi igång med det. Men så det finns något. Ja, det är skarpt grejer. Det är din ord. Det är precis som att du har gjort en låt som heter det, men det har du inte. Men det kan du låna. Ja, det är precis som det. Jag gick, när du hade sagt det så gick jag hem och sjunga det här. Nu är det skamplänge! Jag måste skriva det. Ja, du får skriva det nu. Ja. Blicka ut och sen vrid tillbaka på mig. Snyggt. Det känns som, kan du slappna av i munnen då? Så att du har kysst hela natten. Jag kysst den här. Det är tandläkarbedövning sådär, hångel. Jag tycker det är superfint. Det känns ärligt och liksom seriöst och supernärvarande. Fan vad duktig han är. Här händer det. Ja, tack detsamma. Vi har ju en bra person som fastnar. Han är som han är, så det är inte mycket åt. Är det skönt när munnen är lite öppen? Är det ja, så? Men fan, variera lite grann. För ibland är det jävligt skönt när du får den här liksom. Det där är liksom okej, men fan, jag tycker det är skönt när du får mer liksom. När du får liksom din seriositet, för du har, det blir så mycket passion och känsla i liksom det andra också. Det handlar om att hitta en annan sida av honom. Han är van att göra såna här fotograferingar, men han är också van att jobba på ett visst sätt. Och det är lite det som vi vill bryta nu. Och rigga om lite. Och sen så kör vi längre ifrån. Och sen så sätter vi en med lite olika ljus från olika håll. Nu kommer stjärnan! Se upp! Se upp! Se upp! Ta på er sidoglasögon! Så här fint. Blick med. Och så här är det när man kreerar och skapar. Man får vända och vrida på det några gånger innan man hittar det rätt. Ja. Har du haft en fin bild nu? Ja, det måste jag säga. Jävligt snygga bild. Ja. Är det snygga? Jag kan kolla. Håller på. Jag vet inte hur mycket som är. Men jag känner bara att det är liksom. Jag har ju fått möjligheten att arbeta med de bästa fotograferna och stylisterna. Vi har provat oss fram.
slafsigt elegant. Och så här ska det se ut. Artisten är nöjd.